tillbaka. Och nu flyttar vi till mer industriella områden. Så vi ska, nu måste vi vänta här. Där det krävs perfekt här och så. Hopp! Run! Yes! Så, då kraschar det sen. Det betyder att vi ska nu ta i repet. Så man ger kraften att synas över. Så vi ska börja nu. Hyja! Nu stänger jag av all elektricitet. Jag kommer inte över. Men det jag nu kan göra, det är att jag kan hoppa över alla bokstäver. För det kunde jag inte innan. Så här. Här fanns ett hotell. Eller inte ens elektrifierat. Oj! Och jag hoppade upp. Åh! Jag tur att jag hann över. Annars hade jag inte klarat hoppet. Och så nu är det här 100% blind. Okej. Så jag får se den här. Höj! Höj! Ska vi se det här då? Jag måste byta mig in. Här. Höj! Huh! Hej! Den här kanske vi behöver. Oj, upp. Nej, jag måste ens fram. Oj. Aj. Aj. Vänta om jag observerar här borta först. Nej, nu ska vi vända tillbaka upp hit. Det finns ingenting där uppe. Åh! Du hjälpte. Okej, vi försöker en gång till här. Den bryts lite av. Här uppe finns det ingenting att göra. Jag kan inte komma tillbaka. Och det är bara att försöka komma där igen. Ja, jag ska prova det här. Funkar inte, men var det nog för att spräcka den här skiten? Kanske jag måste ha, ja, om vi kör den hela vägen. Här har vi dra ut den här biten. Så! Springer ner! Det här funkar. Kan man hoppa här upp så? Nej. Tillbaks, tillbaks, tillbaks. Jag måste klättra hela vägen upp. Men skit, men jag... Ingen väg. Ja. Det här med, alltså jag kommer inte så mycket vidare det här. Nu försöker vi med det här.
lampor. Och så en slang, den måste vi klättra på. Nej! Oj. Jag såg inte hur långt fall det skulle vara. Oj. Klättra upp, klättra upp. Håll i repet, håll i repet. Är det en slang? Oj! Så. Här nere. Åh nej. Det är en sån igen. Det finns åt andra hållet. Åh nej. Jag krossar mig själv. Så. Ja, men vi först över den här så springer vi ifrån. Och det ljusen är jag. Jag tror jag vet hur jag ska göra det här. Så det är bara att gå fram till den här mind control maggoten. Så här. Ej. Så måste jag skynda mig till dit bort. Så att han vänder. Så, vänd om. Jag gillar inte att vara ljuset. Så. Ska vi vända om förbi den där. Och så finns det sådana här minders här borta någonstans. Var ser de? Kan jag ge mig ljus? Nej. Låda! Så var det att jag behöver lådan. Och den lift. Jag har ingen aning om vart jag är på väg. Jag bara fortsätter gå tills jag hittar återvändo. Åh nej. Åh nej. Nej! Vad gjorde jag då? Jag såg inte den där! Jag skulle hoppat över den! Nu hoppar vi över den. Där! Nu ser jag dem! Dö! Jag tror jag måste starta om jag ska göra något. Eller det kanske går om jag... Lyssna på dem här. Ja, låda. Jag hoppar förbi den. Jag måste nog gå tillbaks. Den här nere finns på. Absolut ingenting att dog. Oj! Hela vägen tillbaks. Vänta. Så här. Hela vägen upp.